Och då letade jag, då vill jag ha kunskap först. Hur beter jag mig, som jag sa förut? Jag kontaktar en miniseglare. Och då ringde jag då Lukas. Lukas är väldigt duktig på att rodda i själva projektet. Det attraherades av hans kampanj. Han kom sjua 2007. Koll på läget. Duktig seglare. Så jag gjorde en lite copy-paste av hans kampanj, men betydligt, betydligt mindre budget. Och hans uttryck, det är att man har en klar bild, klar målbild, clear targets. Och att man har fysisk kondition, psykisk kondition. Så att jag började bygga upp då fysiken lite grann direkt. Så det har jag väl kört ganska hårt med i vinter. Men det är så han håller mig i handen, så att säga, för att hur jag ska bete mig. Och att vara flexibel. Och det har jag redan märkt av i viss mån. Det är två steg framåt och det är ett steg bakåt. Men så har det alltid varit i all segling som jag har gjort. Så att man får starta om på ruta ett då och då. Så det är väl det som han säger att man ska tänka på när man seglar kjol. Men det kommer väl Anders prata betydligt mer om. Upplägg, plan och den delen. Och då nästa steg var hur ska jag lära mig att segla mini? Ja, då hänvisade han mig till Ocean Skills, som ligger i Ponichet, som ligger här. Och den ligger ju i seglingsstråket, så att säga. Lorient har du där uppe, La Rochelle har du där nere. Och där kommer jag då segla från, ja, man kan säga från februari 2011. Båten går ner nu nästa helg direkt i Ponichet. Sen har jag det som bas fram till, ja, från februari nästa år och kör hela vägen ner till april då. Där jag går i seglarskola, kan man säga. Det är en väldigt bra seglarskola på grund av att man behöver inte nödvändigtvis prata franska. Charles heter killen som driver det. Och han är ju fransk, men det är engelska som gäller. Det är ganska duktiga seglare, väldigt duktiga seglare som har gått igenom skolan. Den sista, Labota, det var ju 2006-2007. Var i skolan där. Oliver Bond. Var med i den skolan också. Och Lukas har gått igenom den skolan också. Så det är en ganska bra förberedelse. Och det som jag tycker, jag kommer till budget lite grann senare, det tycker jag är en ganska bra investering. Att försöka så snabbt som möjligt få kunskap från de som har gjort det och få lite hänvisning. Så om jag inte kan prata franska, så tror jag det här är eller jag vet, kan man nästan säga, att det här är det enda sättet. Ponichet ligger också till att det är väldigt lätt att komma ut i bukten. Det är väldigt lätt. Du kan alltid segla, ja, nästan. Alltid ta det in. Du har allting där. Du har Jotman där som inte bara är lärare, så att säga. Att lärare segla. Han har också en tillbörs, ja, butik och sådana saker. Så det är helt... Därför valde jag det stället, så att säga. Så där, dit bär det av, så att säga. Då kanske jag ska nämna lite grann mer. Jag går ganska snabbt här fram. Men GRP. GRP är min huvudsponsor. Och det är också min arbetsgivare. Och GRP, ja, det är en av de största leverantörerna av kompositrelaterade produkter i Europa. Vi har kunder som, eller man har kunder som Sunseeker och många andra större företag. Men anledningen man är på mässan här, inte bara för att moraliskt stötta mig i det här projektet, utan det är också för att lansera webbshoppen tools4grp.se, där privatpersoner kan köpa samma saker som varven kan. Sen har du det hemskickat inom 3 dagar eller något sånt hem till dörren. Så de stöttar mig, och det skulle vara helt omöjligt att göra den här kampanjen på så kort tid med min bakgrund, om inte de stöttade mig moraliskt och med andra mens. Ja, vad seglar jag då? Jo, jag seglar en serieklass. Bara väldigt snabbt gå över, vi har sagt det förut. Serieklassen, det är seriebåtar. De är inte kolfiber, de har inte vinklad köl, och de måste ha tillverkat minst 10 stycken. I nuläget så har Nasirans, ja, det är 8 båtar som har blivit tillverkade än så länge, vilket gör att första delen av säsongen måste segla i protoklassen. Men som sagt, min mål är ju att kvala, komma i mål och göra sponsorer nöjda. Så det är inte nödvändigtvis, ja, det vill jag ju själv, placera mig så bra som möjligt. Men det är inte helt akut, tycker jag. Båten står här nere, för ni som vill klämma och känna på den. Så att så ser den ut. Den är ju, ja, det är en standardbåt, en standard minibåt. Varför jag valde en Nasira istället för en Pogo, som de flesta känner till, det är för att den har större förtriangel. Och jag hörde ryktas om att man skulle göra om klassregeln och ta bort ett försegel. Och då tyckte jag det var bra med mycket förtriangel. Den är väl lite sämre, har jag förstått, på kryssen kanske än Pogo 2an. Men det är lite snällare för autopilot och så vidare på undanvinden.
Så därför valde jag. Och sen ser en jäkligt ball ut, tycker jag. Det var väl också en del av det. Ja, så vad är det som är viktigt i det här? När jag tittar på utrustningen lite grann, hur jag ser det. Och det har jag haft lite erfarenhet från förut. Har jobbat offshore och levererat mycket båt. Och det är att hålla sig varm, torr och ja, framförallt varm och torr. Det är väldigt, väldigt viktigt. För annars, så, åtminstone jag, så blir jag inte så där, blir ganska småsur om jag inte är det i varje fall. Så därför har jag kontaktat Ursut och jag kommer köra med Ursuts grejer hela tiden genom den här kampanjen. Ursut finns ju, vi har ju dräkten där också, har Sauli. Sauli, är du där? Ja, Sauli där. Han har lite mer information om själva dräkten och hur den funkar och varför den är så bra. Men den andas väldigt bra och du kan ha den bara, ja, ni får fråga honom, men det går att dra upp dragkedjan och sen har du en torrdräkt istället för vanlig sjöställ. Allt är handgjort i Finland. Man kan tydligen ändra lite grann på utförandet om man vill till, och så vidare på det. Och det finns ju väldigt många professionella användare som använder Ursut. Till och med Special Forces tror jag använder dem och så vidare. Så det är väldigt viktigt i hur jag ser det. I min värld, i min lilla kampanj. Det andra grejen som jag tycker är väldigt viktigt, det är ju bränslet. För när jag har levererat båtar har hållit på förut, det som har jävlat att det har varit kall. Autopiloten har gått sönder. Det har nästan varit de två jobbigaste grejerna hela tiden. Så där lägger jag extra vikt. Och det är då att jag kör med en bränslecell som laddar 100 ampere per dag. Jag är torr, jag är varm och sen har jag valt NKE. Men jag har inte valt hydraulik. Jag kör med Jeffas drivenhet för att dra mindre ström. Och mer effektiv. En annan bra grej tycker jag med den där, det är att när du kopplar ur autopiloten så får du inte fullt tryck på rodret direkt. Du måste lägga lite tryck först. Sen släpper den. Så det är ganska skön övergång där. Och givetvis kommer jag köra med en eller två backups. Och då kör jag med bara en standard sån här Raymarine grej. Men det där är det kör jag med. Det som jag ser som är det viktigaste att få allting att funka från mina tidigare erfarenheter. Så kläder, bränslecell och funkande autopilot. Det är otroligt viktigt tycker jag. I vilken shorthandsegling som... Jag har ju inte kappseglat shorthand så mycket som kanske ni har gjort. Men jag har levererat väldigt mycket båtar och det har alltid jävlats. Ska det jävlas, då har det jävlats med autopiloten och kläderna. Så, vilka seglingar kommer jag köra? 2010 så börjar jag med Demiclé. Det är 150 distans ungefär. 150, någonstans där. Och jag kommer segla, det är en two-handed. Och där kommer jag segla med Andrew Wood. En engelsk kille som seglade två transat. Jag tror inte han kom i mål i sista. Men jävligt trevlig. Lite äldre. Riktigt duktig seglare när det gäller... Ja, han har varit leveransskeppare tror jag i rackarns massa år. Riktigt trevlig kille. Sen blir det en solo. Ja, det blir två stycken solo. En på 220 och en på 300. Och sen minifasnet. Och då hoppas jag att jag har lite koll på grejerna. Och följt då av kvalet som jag ska försöka ta mig då från La Rochelle upp till Irland. Fram och tillbaka då i juli. Så ser seglingen ut 2010. Varefter 2011 så blir det ju seglarskola igen så att säga. Och det med klefasnet och förhoppningsvis då om jag kvalar in transat. Så ser min plan ut med mitt projekt.